Nej, jag skojar. Och satte på min... jag fick sms. Jag hörde det. Jag hörde det härifrån. Jag hörde mitt... Eller jag fick... I alla fall. Alltså förlåt, men jag suger på att förklara saker. Lord, what the hell is she talking about? Well, let me talk to you like this. I can tell you what I'm talking about. Det var inte så kul då. Det var inte kul. Det var inte kul. Nu tror inte jag att ni ser mig. Jag tror ni bara ser mig typ min näsa eller någonting. Men den är rätt fin ändå, eller? Skoja bara. Min hals. Kul. Jag får klippa ihop den här videon. Så ni kan fatta vad jag säger. Det är inte lätt att prata med sig själv i en liten kamera. Vet, jag ser ju mig själv också. Det är så spegelvänt det. Så jag bara, nej vänta, det är inte spegelvänt. Nu går det åt vänster. Då blir det höger för det, eller hur? Nej, det blir vänster. För ni kollar på det så. Ja, jag suger på höger och vänster. Don't make me stay home, please, God, Lord! Ha det jättebra, vi ses. Ha en skitbra helg, så ses vi och hörs vi. Nu sitter jag och äter korv. Och jag tänkte blanda det med lite mjölk. För att mjölk är gott. Sen, vad ni tänker på är ju upp till er. Ja. Yeah.